Jag tänkte prata lite grann om spelet Canned Beer, ett enkelt Pac-Man-liknande spel. Man startar med kontrollknappen och styr med markörtangenterna, det är allt. Och spelet går ut på att man ska plocka alla gröna pluppar och alla ölglas utan att röra de här spökena. Men när spöket är blått så där, då får man gå på den så dör spöket. Och sen så har man klarat banan när man har rensat den helt enkelt. När man har rensat en bana så kommer man till nästa, och ibland då varannan bana tror jag, så får man dessutom ett extra liv, några tre liv, vilket syns här uppe då. Så det är ungefär varannan bana. I sin enkelhet. Det här spelet, om man är lite observant, så kan man konstatera att det här installeras i C program parentes x86 i en mapp som heter Canned Beer. Och här har vi då programfilen och alla supportfiler som behövs. Vi kan konstatera att under mappen Levels så har vi ett antal binärfiler, det är 20 stycken filer, och det är banorna. Programmet kommer att leta, eller spelet då kommer att leta efter den första filen 0001.dat, och den beskriver hur första banan ser ut. När man har klarat första banan, då kommer man ladda nästa i ordningen, ända till dess att man har spelat igenom alla. Och faktum är att den sista banan går inte att klara. Och man får tänka lite gärna så, om man ska in här och mickla, att det är bra om sista banan inte går att klara, utan att man kommer till så att säga en återvändsgränd. Så den som är lite händig kan ju då komplettera med egna banor. Skulle det vara så att man vill lägga till eller ta bort banor, då får man ju bara se till att när man är färdig så ligger de i en sekventiell ordning, i ett filnamn den här. Det är viktigt. För är det så att man till exempel inte har den 0004, då kommer han inte kunna gå vidare från 0003 eftersom han letar efter 4:an, efter 3:an och så vidare. Men det går bra att komplettera. Och då, eftersom den här 20:e banan, eftersom den är i princip omöjlig då, så vill jag lägga på en egen 20:e bana. Då kan jag ju helt enkelt bara döpa om den här. Jag kan kopiera den till bana 21, 0021, sådär. Och då kan jag redigera bana 20 om jag skulle vilja göra det. Men det går också bra att helt ersätta de här banorna. För att redigera banorna så finns det faktiskt en liten exe-fil som heter Labyrinth Game Editor. Så jag kan ju ta och starta den. En viktig liten detalj är att om jag vill spara banor nu ner i programmappen, då måste jag starta den här som administratör. Så istället för att bara dubbelklicka på den så högerklickar jag och väljer kör som administratör. Och då får jag en liten varning när jag kommer in i editorn, och då kan jag så att säga spara på vilken mapp jag vill. Så antingen kan jag nu bygga en bana från grunden, eller så kan jag kanske modifiera en befintlig bana då. Så då gör jag så här att jag vill modifiera en befintlig bana, jag vill modifiera ettan. Så jag tar och öppnar ifrån då C program x86 can be level, så tar jag öppna den första banan. Och här får man tänka sig lite gärna för. Därför att det går ju att redigera banan på ett sånt sätt att man inte kan klara den. I det här fallet så ska ju spelaren ta sig igenom labyrinten och beröra alla punkter, och då är han färdig. Men skulle jag till exempel lägga några punkter här, ja, då kan ju inte spelaren ta sig dit eftersom det finns ingen gång dit. Och då har jag en bana som definitivt inte går att klara. Det är några rutor som är lite speciella. Dels så har vi spelarens startruta. Vi har de här bonuserna som gör att när man tar dem så blir spökena sårbara helt enkelt. Och sen så finns det en algoritm som bestämmer hur många spöken som är på spelplan. Och det kan vara bra att känna till att har man en högre nivå, då tenderar det talet att vara högre, antalet tillåtna spöken på banan. Och skulle det vara då så att man dödar spöken, då måste de kunna spånas igen. Och den här symbolen, det är en spåner för spöken, och kommer de alltså helt enkelt fram här när det kommer nya spöken. Så jag kan ju bara för att visa att jag har manipulerat den här banan, så kan jag ta och spara, och jag väljer att skriva över den befintliga banan nummer 1. Och det här är ju alltså möjligt att göra då tack vare att jag startade banan som administratör. Sen om man nu startar spelet igen, det kan jag göra från samma genväg. Då kan jag starta.
starta spelet så har jag de här två som är prickarna här nere som jag aldrig kan komma åt. Så nu har jag ju i princip förstört banan, det måste jag ju se till att laga. Och det finns några andra fällor som man kan falla i. Det här måste man ju till exempel åtgärda. Till exempel så får inte korridorerna vara för breda. Om jag gör en sån här grej, då kan alltså spelaren då åka fritt här. Men egentligen så är det ju ett rutnätspel. Han kan egentligen inte åka fritt. Och det här detekterar då, om jag klickar på den här att check labyrinth, då detekterar han det här felet. Och det är samma sak om jag skulle råka spara en bana utan att ha någon spelare med. Det var fel. Skulle jag så där och så där och så klickar jag på check. Då säger den att det finns ingen spelare. Så han gör vissa kontroller. Dessutom så måste också den yttre kanten på labyrinten måste vara solid. Så även om jag nu har en spelare och testar, då ser han att det är trasigt vägg här. Och det är för att spelaren får liksom inte sticka ut utanför spelplanen. Så har vi lite finesser då. Jag skulle säga skillnaden på de här spökena och de spånade spökena, det är att de spöken som är döda, de kommer inte komma tillbaka om spelaren dör på banan. Men däremot så kan nya spöken spånas. Om det skulle vara så att spelaren dör och det här spöket fortfarande lever, då kommer den tillbaka till sin startposition. Sen vill jag också säga att vi har en liten finess här som är temporära väggar. Och temporära väggar, de kan jag springa igenom så där. Spökena kan inte gå igenom dem, men när helst jag har så att säga gått på den här rutan, då försvinner den och spöket kan börja trampa här. Så vill jag ha det här spöket instängt en stund, då kan jag göra så där då, så kommer inte han loss förrän jag bestämmer att han ska komma loss. Sen har Editon lite finesser. Man kan scrolla den så att man kan flytta den labyrint man har byggt, och man har speglingsfunktioner där så att det går snabbt och enkelt att göra symmetriska banor om man skulle vilja göra det. Så då kan jag en sista gång bara ta och testa den här banan. Jag skriver över den befintliga. Och så startar jag spelet igen. Det jag kan se nu är att nu har jag en vägg som blinkar lite grann här. Och hit kan inte spöken komma, men när jag har nuddat den då är den väggen borta. Och nu kommer jag alltså inte spöket ut, eftersom här är en till sån här temporär vägg. Och då kan jag smita förbi den. Nu kan jag spela ut den om man skulle vilja göra det. Och så kan man göra för att manipulera spelet och bygga egna banor och bygga fler och bygga egna banor. Och nu kommer jag då på. Och då ser vi att det här spöket nu då som var där från början, i och med att det är dött, då kommer inte det tillbaks. Men däremot så kan du spåna nya spöken här nere då, vilket hände. Och så återställer han också de här temporära väggarna. Så, mycket nöje!